Hej på er, varmt välkomna till en ny video på kanalen. Idag blir det ofattbara barn och wow vad det finns unika barn runt om i världen. Hästvloggen ska få dagens shoutout och jag har en fråga till er. Jag skulle vilja att ni tar ett ögonblick och kommenterar era bästa egenskaper. Är du snäll, ärlig, glad, trevlig? Kommentera vad tycker du är det bästa med dig själv. Och ni får jättegärna prenumerera på kanalen och följa mig på Instagram, Valinlea. Men vi har inget att vänta på utan vi kör igång med dagens video på en gång. Först ut hörni så har vi en 8-årig pojke från Kanada och det här är Holden. Han lider av ett ganska unikt tillstånd som gör att han har en reflex i kroppen. Och den här reflexen är skadlig för honom. Det är en reflex som gör att han vill äta och skada sig själv. Det är ett ovanligt tillstånd men det är liksom inget, det finns inget botemedel, det finns ingenting som kan göra att han stoppar eller slutar få den här reaktionen att han liksom vill bita eller äta eller skada sig själv. Och hans pappa jobbar dagligen emot den här reflexen. Han har byggt en utrustning, alltså pappan har byggt en utrustning så han inte ska kunna äta på sina händer och fingrar och så vidare. Den här utrustningen, skulle han ta av den så kan man se, det finns ett litet videoklipp där han visar hur ja, handen åker till munnen och Holden vill direkt börja bita på sin hand. Så den här reflexen är liksom ingenting de kan göra någonting åt. Men pappan är väldigt, väldigt mån om att han ska få leva ett vanligt liv. Att få vara aktiv med sina vänner, 8 år, gilla sport och han försöker ge sin son ett liv så vanligt och normalt som bara möjligt. Han säger det, han är min bästa vän, det är mitt livsprojekt att ta hand om honom och få honom att uppleva livet precis som alla andra, vilket är helt fantastiskt. Och Holden, ni kanske tänker, föddes han med det här eller hur var det? Alltså när han föddes så var han precis i stort sett som en vanlig bebis. Men vid 3 månader så började föräldrarna märka att han var väldigt, väldigt lealös, så att de tog Holden till läkaren flera gånger för att undersöka. Och det fanns senare ut att han led av det här unika tillståndet som gjorde att han hade den här reflexen som gör att han vill skada sig själv. Det är ganska sjukt hur det ens kan bli så. Ni kanske tänker, ja, så det är så att Holden inte känner när han väl börjar bita. Känner han ingen smärta eller hur fungerar det där? Svaret är den att han känner all smärta, men det är den här obrytbara reflexen ändå som gör att han fortsätter att gnaga, fortsätter att bita, fortsätter att skada sig själv trots att han känner smärta. Vill du ha extra tur i vardagen? 10 år med extra vardagslycka. Det enda du behöver göra det är tumme på dagens video. Jag lovar att det fungerar. Det är så många som har skrivit in och tackat. Så missa inte chansen. Nu hörni, över till England och en väldigt berörande historia om den 4-åriga flickan Isla. Och det är en livslevande Benjamin Button. Om ni har sett den filmen så vet ni vad jag pratar om. Men i det här fallet så är Islas situation nästan omvänt som Benjamin Buttons. Och hennes tillstånd är att hon lider av en extremt unik genmutation. Det finns ingen annan i hela världen vad läkare och forskare vet och känner till idag. Det finns ingen som har exakt samma tillstånd som Isla. Och det som sker, det är att hennes kropp föråldras. Hennes bentillväxt försämras. Hennes inre organ blir äldre och äldre mycket snabbare än hos ett vanligt barn eller hos vanliga människor. Så hennes inre organ åldras väldigt, väldigt snabbt. Och det här har såklart påverkat hur hennes vardag är. Hon är mindre än vanligt och ingen egentligen vet hur det kommer att sluta. Hela familjen har ju då tagit beslutet att de ska försöka leva så, som ett vanligt liv och leva så vanligt som möjligt och göra det bästa utav hennes situation. Det är klart, det har alltid en oro om hur länge hon kommer att leva, om hon åldras så snabbt, kommer hon bli gammal snabbt och så vidare. Men det är ingen som vet, forskarna vet inte, men familjen jobbar med många olika specialister som hjälper henne och det finns olika sköterskor som är där med henne. Och Isla äter vanlig mat men hon får inte i sig tillräckligt med kalorier, så hon har även en sån här slang där de kan skjuta in mer näring. Det är en väldigt berörande, det finns klipp på YouTube, ni kan googla om ni vill veta mer, men det är väldigt berörande att se hur familjen, hon har även en stora syster och alla är, alltså hon, flickan verkar så himla gullig och så himla fin och det är så tragiskt att veta att man vet aldrig hur det kommer att sluta. Men under i alla fall lockdownen så bestämde familjen sig för att flickorna skulle få öppna ett TikTok-konto. Och wow, vad världen älskar dem. Alltså hon är ju så otroligt söt. Och de dansar tillsammans, hon och stora systern och hela familjen. Så de har blivit riktiga TikTok-kändisar kan man säga. Men eftersom det är en så otroligt
unik situation så får tiden helt enkelt säga vad som kommer att ske, om det kommer någon botemedel eller så framöver. Men jag önskar i alla fall familjen all lycka och speciellt Isla. I Texas så finns det en pojke vid namn Caden Casebolt och han är en 5-årig pojke och han går under smeknamnet Glasdockan. Bokstavligt talat är han en livslevande glasdocka. Alltså hans ben, hans skelett kan gå sönder så otroligt enkelt. Genom att han bara nyser kraftigt så kan ben i hans kropp gå sönder. Bara att han sitter på ett speciellt, alltså en speciell position, så kan ben, skelett gå sönder. Alltså hans ben är otroligt, otroligt skört. Sen han föddes har han haft hela 40 olika frakturer i sin kropp, det, vilket är helt, helt sjukt. Han har genomgått flera operationer för att fixa till och så vidare. Idag är han ju 5 år och föräldrarna säger det att han är fullt medveten om att hans kropp är annorlunda och väldigt, väldigt skör. Så han försöker, och ju äldre han blir klarar han av att anpassa sin lek och så vidare till det här. Men historien är ganska sjuk, för att när mamman var gravid med Caden så sa läkaren att det är fel på din son. Han lider av något typ av tillstånd, men vi kan inte exakt se eftersom det var under ultraljud. Men hon sa vi går vidare, och läkarna rekommenderade henne att det här är inte värt att liksom genomgå. Alltså du ska fortsätta vara gravid och föda den här pojken som förmodligen inte kommer leva efter förlossningen. De sa det att 95% chans, eller risken är 95% stor att han kommer att avlida vid förlossningen. Bara 5% möjlighet finns det för den här pojken att överleva. Och ser ni vart de är idag? 5%, de sa, vi ger inte upp. Så de valde att behålla barnet, och idag så har de en liten superhjälte. Han älskar att klä sig till superhero, Spiderman och allt sånt där. Men kanske är det för att han kanske själv känner att han är en mot alla odds. Alltså helt otroligt, på 5% chans, och han överlevde och lever ett relativt vanligt liv idag. Nu till flickan som alltid är glad. Alltså det här är en 3-årig flicka som lider av Angelman-syndromet. Och det här är så otroligt, för att den här flickan, hon kan sova, alltså hon kan klara sig på bara en timmes sömn per natt. 1,5 timme till en timme, det är det hon behöver. Och ofta så är det att hon sover 20 minuter i sträck, vaknar och så somnar om, och att det är mycket sådana där sömnrubbningar. Och ni kan tänka er själva, redan som det är med att ha barn så får man inte sova så mycket. Och tänk dig att ha ett barn som inte ens kräver sömn. Flickan kan klara sig på så extremt lite sömn, och föräldrarna, ja, de är trötta om vi säger så. I alla fall, de märkte att vid födseln så var allting som vanligt, men vid 2 års ålder så märkte de att flickan, hon var väldigt, väldigt glad hela tiden. Det är också en symptom. De är alltid glada och behöver ingen sömn. Alltså de märkte att hon sover ju knappt någonting, hon är aldrig nöjd och så vidare. De påbörjade någon typ av medicin, men det fanns senare ut att hon hade Angelman syndrom, och det är bara 1 på 20 000 personer som får det här. Och utöver sömnproblemen så kan de ha svårigheter med motorik, tal, de kan få förseningar. Och i dagsläget så finns det inget botemedel totalt för att bli kvitt, eller vad man nu ska säga, hantera det här tillståndet. Men de säger att det jobbas hårt, det finns mycket forskning och mycket olika tester kring att det framöver, framtiden ser positiv ut, och att det kommer att komma ut något typ av botemedel, vilket föräldrarna såklart hoppas. Ja, men det vill det bästa för deras dotter. Men så söt, alltså att hon alltid är glad, alltid glad och positiv och ingen sömn. Tänk om man liksom kunde klara sig på lite mindre sömn, det vore ju inte något. Men alltså ja, den här situationen är ju extrem, om man säger så. Nu har gått folk till ett ovanligt tillstånd som är en genmutation, och nu ska ni få träffa en flicka som lider av just den här otroligt ovanliga genmutationen. Och det här är något som personer föds med, och det kan oftast vara att skallen inte växer samma, skallbenet växer inte ihop, det kan bli problem med tänderna, men framförallt också att det saknar ett nyckelben, eller benstrukturen här. Som ni ser på den här bilden så kan den här flickan liksom stänga igen överkroppen, för det finns inget ben där som hindrar, så att hon kan typ klappa med sin överkropp på det här sättet, vilket är helt otroligt.
Men jag ser verkligen så här: wow. För vanliga människor så är ju det absolut inte möjligt. Ni kan ju testa själva. Nej, det går inte. Men de säger det att läkarna, att det är inget problem att det inte finns ett nyckelben. Det enda som är ju att flickan blir ju mer överrörlig och mer flexibel på grund av att det inte är någon ben som stoppar. Men förstå att kunna stänga ihop kroppen på det här sättet. Det är helt ofattbart. Mina damer och herrar, det var allt jag tänkte bjuda på för idag. Jag hoppas att ni gillade dagens video. Tumma upp för lite extra tur i vardagen, vet jag. Och ni får gärna kommentera vad ni vill se framöver här på kanalen. Ja, om du är kvar ända tills nu så kommer du få lite extra information. Jag har nämligen funderat och planerat. Det kommer att komma en till YouTube-kanal och den kommer vara specifikt fokuserad på crime. Alltså true crime-historier. Jag har ju kört några här på kanalen, men jag tänkte att jag ska göra en separat kanal med enbart true crime. Så om ni är intresserade, håll ögon och öronen öppna för det. Ni kan också följa mig på Instagram för mer uppdateringar, men jag är jättetaggad på det. Så missa inte det framöver och tusen tack för att du bäst att du kollade ända till slutet. Puss på er, ta hand om er, hejdå!